Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. I sponsorn Infrakrafts lokaler i Karlstad presenterade Karlstad Fotboll en riktig prestigevärvning i form av Johan Bertilsson som skrivit på för 2 år. Bertilsson kommer närmast från Allsvenskan och Degerfors IF där han har spelat sedan 2020 och gjort 28 mål på 87 matcher. Det känns himla kul att vara här. Var med från början och starta igång nu i januari, så superkul att vara i både klubben och stan här framöver, så det är bra. Dina tankar här efter att säsongen var slut, det pratas om utland och det pratas om Karlstad fotboll, hur har det sett ut? Nej, men det har varit lite, klart vi har kollat och vi var tidiga med att skulle prova en ny utmaning då. Men jag tror, eller tror ska jag inte säga, vi har känt innerst inne att Karlstad är rätt steg, rätt utmaning i det här läget. Både för mig och familjen på och utanför plan. Så vi taggade på att dra igång och göra något bra med att försöka ta Karlstad fotboll till uppåt och framåt. Berätta då för Karlstad vad du är för någon typ av spelare. Du är ju en offensiv spelare. Nej, det är främst i offensiven. Så är det. Men är väl målfarlig skulle jag säga. Jag ser mig väl mer som offensiv mittfältare kanske, man kan spela i olika positioner med, även som forward. Men gillar att komma till lägen och sätta medspelare i lägen också lika mycket, så det är väl främst det. Du kommer ju tillföra väldigt, väldigt mycket erfarenheter också i det här gänget. Jo, men det har man samlat på sig under året. Det har varit några toppstrider och några bottenstrider och man lär sig någonting från varje säsong. Och ja, man har mycket i bagaget tycker jag, och kroppen känns bra och allting, så det är bara att släppa ut allt och köra. Vad ska man ha för mål? Har du någon koll här på Karlstad fotboll, styrelsenhetsserien? Ja, serien i stort har jag väl kanske inte superkoll på så, och kan inte säga exakt vart man står eller och jämfört med andra lag, så, men jag vet att Karlstad fotboll är bra, att det finns många bra spelare och bra människor runt laget som vill mycket. Och så jag ser oss och vad vi kan göra. Förhoppningsvis är vi tillräckligt bra för att ta steg. Du har varit med ruggigt länge nu, du är ju lite grann till åren kanske, men du är lätt i kroppen, så det kommer inte vara något problem. Nej, det ser inte vara, inte hittills. Det är klart man blir inte yngre, men kroppen funkar bra hittills, har gjort, och det är inte många träningar eller matcher jag missat sista åren heller, så det är ett bra kvitto. Sen gäller det att vara noggrann och ha lite tur också, men både fysiskt och motivation så är det på topp fortfarande. Och sen så du bodde ju i Karlstad här några år här i början på 2000-talet när du kom från Hova hit. Ja, exakt, och det var väl 2004 kom jag hit och det var då det blev starta på riktigt, eller det blev fotboll på spelare. Ja, men lite så, eller fotboll på bra nivå. Och det var så det började då, 16, så det har gått fort åren, men det startade här. Bara köra den. Så är det. Vi är jätteglada och jättenöjda och jättestolta att få en sån spelare till klubben. Presentera ny tränare och lite grann runt om, och nu börjar spelarna komma in också. Ja, och jag menar, vi har ju, det är ju inte första spelaren som kommer, men det är ju största spelaren som kommer, och det är ju, förhoppningarna är ju stora på laget och så vidare, men ja, det känns väldigt, väldigt bra. Jag förväntar dig det här då, Johan Bertilsson, jag menar, han har spelat 5-6 allsvenska klubbar, han spelar utomlands, han har gjort mycket mål. Ja, framförallt många assist, och sen är det ju en spelare som kan spela lite överallt. Han kan spela 7, 11, 9, 10, 8 också kanske. Så att hur tränaren kommer att använda honom, och det är upp till dem, det är inte upp till mig. Men
just en allround-spelare, en fantastisk kille och en jävla bra fotbollsspelare. Det är det första stora namnet ni landar här. Ni har landat några mindre förut, förutom tränaren då, som är ett stort namn. Men vad kan vi förvänta oss framöver här? Ja, det är inte färdigt laget än, utan det fattas lite grann i truppen. Så att någonting mer kommer att komma, exakt vad det är lite svårt att säga idag. Ja, men när du tittar på laget nu, det här är en offensiv spelare, i vilken riktning vill du ha nästa? Nej, vi behöver nog någon defensiv och någon offensiv till för att bli än bättre då. Ja, jag förstår att du vill ju ha fotbollen lite grann, att den ska komma upp lite i Karlstad och folk börjar följa laget. Ja, absolut, så vill vi ju spela bra fotboll och vara med där uppe. Det är absolut ingen hemlighet, och gör vi det så tror jag att folk kommer att titta på oss också. Så att det är ingen hemlighet att Karlstad drömmer om att spela fotboll på högre nivå. Men det är på väg att bli ett bra lag i alla fall. Ja. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.